Premiären avklarad, seger. Hur kändes det? Det kändes riktigt fantastiskt faktiskt. Det har varit mycket anspänning och ordentliga förberedelser inför den där matchen. Det var riktigt kul att komma ut där och se hela publiken här på IP. Och med det stödet så kändes det fantastiskt att ta en trepoängare direkt. Även om spelet inte var exakt vad vi önskade. Ja, det var ju över 2000 pass här på premiären i publiken. Hur är det att gå ut på IP en sån dag? Ja, det var riktigt häftigt faktiskt. Jag är inte van vid det eftersom jag har spelat på lägre nivå tidigare. Så det var en cool känsla att komma ut där och se hela tifot och hela publiken. Det gjorde absolut att man blev extra taggad och extra sugen på att ta de där tre poängen. Vad är du mest nöjd med i lagets spel i söndags? Det är helt klart karaktären. Vi tog ett 100% jobb för varandra över hela matchen och det tyckte jag syntes. Det syntes tydligt när vi kollade igenom videon efteråt också. Det var som sagt inte den bästa matchen från vår sida. Vi kanske inte spelade på exakt det sättet som vi vill göra, men karaktären var helt klart väldigt bra genomgående. Du och Filip Andersson är ju relativt liknande spelartyper, eller hur ser du på just ert samarbete i mitten? Ja, det får man väl ändå säga att vi är två ganska starka mittbackar liksom, som lägger stort fokus vid duellspel och sen försöka spela hyfsat enkelt framåt. Jag tycker att vårt samarbete funkar utmärkt hittills. Det känns som att vi har hittat varandra på planen. Jag vet ungefär hur han spelar och jag vet när jag behöver täcka upp bakom honom och han vet detsamma om mig. Ni har hållit nollan nu i 6 raka matcher. Vad är hemligheten? Hemligheten är att det är lätt att lägga fokus på backlinje och målvakt när det gäller sådana saker, men det är hela lagets försvarsspel som är hemligheten. Vi pressar jättebra hela vägen uppifrån anfallarna och alla tar verkligen sitt ansvar. Och sen så är det ju såklart lite marginaler också. De hade ju 2 ribbträffar mot oss och så, men det känns som att vi har hittat ett bra grov där i försvarsspelet och vi lägger väldigt stor vikt vid och mycket heder. Och nu är ju rulliansen igång och det är dags för Oddevold på söndag. Vad ska ni göra för att ta en ny trea? Det är deras hemmapremiär nu. Precis, vi har inte hunnit titta på Oddevold nu utan vi ska göra det nu inför träningen idag. Men om vi tittar på oss själva och vår egen prestation så gäller det att gå dit med samma inställning och samma karaktär som vi hade den här matchen. Sen eventuellt bättra på spelet lite grann, lite mer skönlir förhoppningsvis. Och sen så vill jag försöka döda matchen så snabbt som möjligt. Så gärna 2 mål i första halvlek. Lycka till! Tack så mycket!